Hej allesammans och välkomna till en Ullareds haul. Jag och Lisa var förbi på GKs och shoppade lite och i dagens video tänkte jag visa er vad det var vi fick med oss hem. Jag tänker att istället för att jag ska rabbla upp priserna här i videon så kommer jag skriva priserna någonstans här i bildskärmen så att ni kan få lite information vad saker och ting kostade. Jag tänker att vi kan börja med klädesplaggen för att den här gången fick jag bara 4 stycken plagg med mig hem och den första är faktiskt den här tröjan som jag har på mig. En rosa tjocktröja med lite fina dragkedjedetaljer vid sidorna och så står det Rose här på bröstet. Tycker den är supersnygg och den är jätteskön också. Så att det här var väldigt, väldigt bra köp. Nästa klädesplagg är de här supersnygga lite vinröda byxorna. De här var på rea. Så att jag kände bara att jag vill ha dem. Skitbilliga och så himla snygga. Jag älskar de här. Det är lite, alltså väldigt tunt material. Väldigt luftiga och väldigt, väldigt sköna. Tycker de är supersnygga. Lite kostymaktiga med en fake ficka här bak och 2 fickor här fram. Jag bara älskar dem. Nästa köp är ett par mjukisbyxor och jag råkade krympa mina mjukisbyxor i tvätten så att jag behövde verkligen ett par nya. Det var dock lite fel att jag råkade ta en för liten storlek. Jag testade nämligen inte de här utan tänkte att jag tar en storlek större än jag brukar ha. För att jag gillar när mjukisbyxor sitter lite så här löst och de ska inte sitta så himla tajt när det är mjukisbyxor. Men de här satt lite för tajt vad jag tycker, men de sitter ändå väldigt, väldigt snyggt och jag tycker ändå om dem. Så att det gör ingenting att det blev en lite för liten storlek. Då har vi kommit till sista plagget som jag köpte och det är den här kavajen. Och alltså den här verkligen älskar jag. Lisa köpte en likadan, eller jag köpte en likadan som Lisa. Men den är lite längre i modellen och är typ... Vad ska man säga, det är jätteskönt material, det är nästan som en tröja fast den är som en kavaj kan man kanske säga. Jag älskar det verkligen den här, den är supersnygg och jätteskön. Så jag tror att det här faktiskt är ett av mina bästa köp den här gången från Ullared. Över till lite skönhetsprylar som jag köpte och då har vi först och främst en ögonbrynspenna ifrån Isadora. Och det är deras Precision Brow Pen i färgen Taupe. Och jag har faktiskt aldrig testat den här ögonbrynspennan tidigare, men jag tänkte att den såg väldigt bra ut, den såg väldigt liten ut i själva pennan och den är även vattenfast, så att jag har stora förväntningar på den här. Har någon av er testat den så får ni jättegärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om den. Sen har vi en sak som jag köper varje gång jag är i Ullared och det är Mist & Set ifrån Elf. Och det här är den bästa ansiktsmisten jag faktiskt har testat och den är superbillig så att det här är en all time favorite som, favorite som jag alltid köper när jag är på Ullared. Här har jag faktiskt en produkt som jag aldrig har testat tidigare. Jag brukar alltid ha L300, deras ansiktskräm, men så såg jag att Ullared hade en dagkräm ifrån Oliva och den här ska ju vara 100% vegan och väldigt bra och naturlig. Så att jag köpte den, den var inte så dyr heller. Så att jag tänker att jag ska testa den här, se om den är bättre, för att den är billigare än L300. Så att jag hoppas verkligen på att den är bättre så att den kan få komma in i min hudvårdsrutin. Sedan så köpte jag bara ett pressed powder och det här kommer från Maybelline och är deras Fit Me och ni har säkert hört jättemycket om den här så att jag tror inte jag behöver prata så mycket om den. Men jag har i alla fall i färgen 105 för att jag är jätteblek. En annan sak som jag köpte som jag verkligen, verkligen behöver är en beautyblender. För att min är kaos, det börjar till och med bli hål i min. Jag hoppas verkligen inte att den här beautyblendern är en sådan som är jättehård. Utan jag gillar mer när de är ganska mjuka och enkla att applicera med. Ett paket med hårsnoddar. Alltid bra att köpa och de här är såna utan metall vilket är jättebra för det sliter inte lika mycket på håret. Och alltså det här är sjukt billigt, typ 7 spänn eller något så att det är alltid bra att kasta ner kundkorgen eller kundvagnen. Och en hårinpackning har jag behövt köpa i, ja jag vet inte hur länge, men nu på Ullared passar jag faktiskt på att köpa en. Och den här kommer från Garnier och är deras Moisturizing Cream Hair Mask. Så att den har jag faktiskt testat innan och jag tycker att den funkar suveränt. Sedan köpte även Lisa en produkt ifrån Björn Axén. Och det kommer väl förmodligen bli att jag
kanske sno lite av den här också. Men det här är i alla fall en smoothing milk for coarse and frizzy hair. Mm, den luktar faktiskt jättegott. Så att det är en smoothingkräm till håret som gör det mjukt, fint och glansigt och innehåller även värmeskydd. Och jag är verkligen en sucker för julen. Alltså jag älskar verkligen att julpynta och allt sånt där. Och jag älskar att gå runt och kolla bland julpynt. Vi fick faktiskt med oss lite julgrejer, inte jättemycket för att vi har ändå en del julgrejer sedan tidigare år. Men vi köpte ett par julservetter och jag tyckte de här var supersöta. Jag älskar de här små tomtarna som är på de här servetterna. Så det är god jul. Så söta. Sen köpte vi även en ny sån här hjärta typ. Som man hänger i fönstret som har belysning runt sig. Det är typ som en ståltråd och så kommer den lysa. Jättefin. Jag tycker det här är superstilrent och jättefint. Älskar den här. Sedan så hittade Lisa ett par jättefina kronljus. De är helt vanliga så här vita. Fast det är små, ja men typ stjärnor på dem. Silvriga, glittriga stjärnor. Och de här kommer ju vara jättefina nu till vintern när julen börjar närma sig. Det har vi i alla fall tänkt att vi ska ha dem. Kanske på dem som står här bakom. Jättefina i alla fall. Sedan köpte vi faktiskt två stycken paket med sådana här julkort. Och alltså de här var jättefina. Vi brukar skicka julkort till nära och kära typ. Så att vi köpte två stycken paket. Jag tror att det är 9 stycken i varje. Yes. Så att nu har vi 18 stycken människor vi kan skicka till. Yay! Och det är ju faktiskt ingen jul utan chokladkalender. Jag kan inte klara mig en jul utan att få öppna chokladkalender. Så jag måste öppna chokladkalender. Jag har gjort det sedan jag var plutteliten med blöja liksom. Så att det måste fortsätta hela livet ut känner jag typ. Vi köpte även såna här pinnar med belysning i. Och alltså de här är jättesvåra att visa i kameran. Ni kommer att se på en bättre bild hur de ser ut. Och vi har ju såna här vita pinnar som vi har ståendes i en kruka. Och vi tänker att det kan vara jättefint att ha de här med lite ljus när det börjar bli mörkt ute. Det blir lite mysbelysning här inne i mörkret sen. Så att de här är super super fina och vi bara älskar dem. Vi passar även på att köpa två stycken av våra favoritvärmeskydd. Och de här kommer från Proffs. Det är alltid de som vi använder. Så att vi passar på att köpa två stycken så att vi har i lager här hemma. Så att den slipper att ta slut. Ja, jag kan inte säga så mycket mer än att jag tycker att de funkar jättebra. Sedan köpte även Lisa en parfym. Och den här luktade så himla gott. Väldigt söt i doften. Och det här är Real Time heter den. Knew It Carmente. Ja, det är nog på franska, jag kan inte uttala det. Men den luktade jättegott i alla fall. Och de har så mycket, alltså sjukt billiga parfymer där. Alltid lika bra att kolla ifall man hittar någon parfym som luktar gott. Ja, sedan hittade Lisa även ett par hörlurar. Och de här var skitbilliga, kommer från Urbanista och är deras Ibiza. De här kostade bara 50 kronor och ja, vi får läsa. Jag tror att de funkar jättebra. Alltid bra att ha ett par hörlurar. Sedan så har vi en sån här doftpinne. Vad heter det? Jag vet inte, sån här parfym som det är doftpinnar i alla fall. Den här heter Secret Love. Och ja, vad ska man säga? Jättegod doft och superbra att ha hemma för att då luktar det fräscht. Såklart så köpte vi även lite kattgodis till lilla James och vi köpte två stycken. En i kyckling och en i lax. Jag tror faktiskt han tycker om, han fick smaka på chicken innan och de tyckte han var goda. Så att jag tror nog att han kommer tycka att lax är goda också. Sedan köpte vi även en bok och både jag och Lisa håller på att läsa ifrån författaren Anna Jansson. De här fallen om Maria Wern. Så att vi köpte Det du inte vet. Det är en av böckerna i den här serien. Jag tycker att de här är jättebra. Jag älskar att läsa kriminalserie och även om typ verklighetsbaserade händelser. Så att jag kan verkligen rekommendera Anna Jansson som författare. Tycker hon skriver jättebra.
Då har vi faktiskt kommit till den sista saken, tror jag faktiskt, här i den här haulvideon. Och det är såna här, ja men gud, vad kallas det här då? Om man typ sätter in de här i uttagen och så kan man sätta i typ julgranen, en lampa och såna här saker. Och så sätter man på och stänger av lamporna med hjälp av den här lilla dosan. Och jag tycker det är jättesmart, för då slipper man att springa runt i lägenheten och släcka alla lampor eller tända alla lampor. Då kan man bara släcka och tända på den här dosan. Jättesmidigt när man har julgran. Så slipper man hålla på och gå under liksom. Ja, det är i alla fall jättesmidigt. Så att vi köpte en sån här och det är 3 stycken olika på den. Men så, mina vänner, det var faktiskt allt som vi fick med oss hemifrån Ullared den här gången. Jag får tacka att ni kollade på den här videon. Gillar ni Ullared, tumma upp den här videon, så får ni ha det så bra. Så hörs vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera, för då blir jag glad. Ciao!